Hej och välkommen till geobloggen. Idag ska vi åka på en liten historisk rundtur i Västra Götaland och titta på olika kyrkor från 1100-talet. Men vi ska börja här vid vackra Husby kyrka. Och vid varje kyrka så tänkte jag ska berätta lite om kyrkorna, hur länge de har funnits och lite historier kring dem. Men vi ska börja vår resa med att besöka den historiskt vackra kyrkan Husaby som ligger en bit åt det där hållet. Så vi tar och går bort och tittar där. Första stoppet på vår geocaching-resa bland Sveriges kyrkor från 1100-talet är Husaby kyrka, en plats som har spelat en stor roll i Sveriges tidiga historia. Kyrkan började byggas under början av 1100-talet och är en av landets äldsta bevarade stenkyrkor. Men området kring Husaby var viktigt långt innan kyrkan stod här. Enligt tradition var det här som Sveriges första kristna kung Olof Skötkonung döptes omkring år 1000 av den engelska missionären Sigfrid av Växjö. Vid Husaby källa finns berättelser kvar om dopet som blev en symbol för när Sverige började gå från den gamla asatron till kristendomen. Under medeltiden var Husaby dessutom en viktig kyrkligt centrum och här fanns en av Sveriges första biskopssäten. När man idag står här framför den gamla kyrkan är det lätt att glömma att människor har samlats här i nästan 1000 år. Generationer efter generationer har kommit hit för tro, makt och gemenskap. Ett perfekt första stopp på vår resa genom Sveriges kyrkohistoria. Vad vackert det var här inne. Väldigt fint. En sån här medeltidskänsla. Den är ju väldigt gammal den här kyrkan. Så att, men vi ska ta oss ut och så ska vi ta och logga det virtuella steget här. Det är på den sidan väggen. Så vi hoppar ut helt enkelt. Här står vi nu vid waypointen när man ska ta kort på sig själv och kyrkan. Där, kolla vilken mäktig bild. Där, snyggt. Det kommer fluga och flög förbi precis när vi tar bilden. Men jag lyckades avvärja det och inte ta någon bild. Här får du min kamera också. Nu tar vi en bild. Tar du en bild där? Snyggt. Vår resa har börjat. Vi drar oss vidare mot de andra kyrkorna helt enkelt. Nästa stopp på vår resa bland 1100-tals kyrkor är Forshems kyrka. Den här lilla kyrkan är av Sveriges mest speciella medeltida kyrkor och är den enda i Norden som är helgad åt den heliga graven. Från 1100-talet finns fortfarande vackra stenskulpturer kvar och platsen berättar om en tid då pilgrimer och den kristna tron hade en central roll i människans liv. En liten kyrka med en väldigt stor historia. Titta vilken fin och ståtlig kyrka det här var. Här ska man ta kort på sig själv tillsammans med den här porten. Ska vi se om vi får en bra bild här. Där har vi porten. Hallå! Stiligt. Nu fick jag till en bra bild. Ska jag ta en kort på dig eller? Vänta, vi gör så här. Det här var en mäktig bild. Jäklar. Där. Den där mäktiga bilden får du lägga upp på din Instagram. Och gå in och följ henne där. Där har ni namnet på den. Karis geocaching. Nu ska vi se. Då var den klar. Vi har ju några kyrkor kvar. Så vi beger oss bort till bilen och åker vidare. Så där då har vi kommit fram till nästa kyrka. Fullösa kyrka. Vi ska ta en liten promenad runt kyrkan och så ska vi ta loggan virtuell här. Så vi går in och tittar. Nästa stopp på vår resa bland Sveriges gamla kyrkor blir Fullösa kyrka. Kyrkan har medeltida ursprung och uppfördes redan på 1100-talet, även om den har byggts om och förändrats genom århundraden. Platsen har länge varit en viktig samlingspunkt för bygden där människor möts för tro, högtider och gemenskap i flera hundra år. Ännu ett stopp där historien fortfarande lever kvar i landskapet. Vacker kyrka så här, med tornet precis utanför kyrkan så här. Annars brukar de ju sitta ihop. I den här virtuella ska man ta kort på sig själv tillsammans med de här små korsen som är här. Vill du vara min fotograf den här gången? Och här kan man välja att ta kort på sig själv eller med en skylt. Jag tar en bild här nu. De ska vara med. Tackar. Ska jag ta kort på dig? Oj, pampigt. Då måste vi göra så här. Så, där. Där är bilden tagen. Snyggt. Moder och fader står det. Ja, titta. Vi ska också ta och logga en traditionell cache som ligger här precis utanför kyrkogården. Så vi tar och promenerar bort till den.
vi såg den innan vi ens hade gått ur bilen. Den var en liten krok som hängde ut från skylten. Vart var den då? Här. Hittar den. Sekreteraren. Och där. Det var kyrkan nummer 2 på vår lilla kyrktur. Trevligt. Jag tycker om kyrkor, det är fina. Min mormor, när hon var ute och reste så passerade hon alla massa kyrkor. Och då tog hon alltid med sig ett vykort därifrån och så fick jag dem. Jag har ett album där hemma där jag har alla hennes vykort. Det är ett fint minne från henne. Nu åker vi vidare till nästa kyrka. Nu har vi kommit fram till Kinnevedum kyrka. Jag ska berätta lite om den och så ska vi ta kort på oss själva tillsammans med kyrktornet. Så vi går in och tittar. Vi åkte vidare till Kinnevedums kyrka. Kyrkan har sitt ursprung i 1100-talet och tillhör de tidiga stenkyrkorna i Kinnekullabygden. En trakt som under medeltiden var tätbefolkad och religiöst viktig. Platsen har använts för kristen gudstjänst i nästan 1000 år och kyrkan har byggts om i flera etapper genom historien. Bland annat under senare medeltid och 1700-talet när torn och interiörer förändrats för att passa tidens behov. Trots det fanns den ursprungliga medeltida strukturen fortfarande kvar i murarna. Kyrkan berättar också om hur sockensamhället fungerade, där den inte bara var en religiös plats utan också en samlingspunkt för beslut, gemenskap och vardagsliv. Här har generationer av människor gått genom samma dörrar i snart ett helt millennium. Då har jag ställt mig på waypointen och ska stå för att ta kort på kyrktornet. Så fram med kameran och ta en selfie där det där blir bra. Så här upp, nerifrån och upp. Inte. Där, så. Behöver inte se så ledsen ut. Det är ju liksom fin miljö här. Förutom att det regnar då. Det är väl där man ska vara ledsen över. Ska jag ta kort på dig? Nej. Det var jättebra. Nej, nu börjar det regna så jag trampar på så vi kommer in i bilen. Det var en intressant historia om den här kyrkan i alla fall. Mycket fin. Fina detaljer runt fönstren så här också. Ja, nu ska vi åka vidare mot nästa kyrka. Ska vi se om vi kan få fram ett namn på vad den heter. Götene kyrka ska vi till nu. Det är ni. Hur den ser ut. Där har jag aldrig varit. Har ni varit där får ni skriva det i kommentarerna. Nu har vi kommit fram till turens sista kyrka. Götene kyrka. Och här ska vi ta kort på oss själva tillsammans med Liljestenen. Och så ska jag berätta lite om den här kyrkan från 1100-talet. En liten vacker fin kyrka. Sista stoppet på vår resa bland Sveriges 1100-talskyrkor blev Götene kyrka. Kyrkan har medeltida ursprung och byggdes under 1100-talet i en tid då kristendomen etablerade sig allt starkare i Västergötland. Genom århundraden har kyrkan byggts om flera gånger, men den har hela tiden varit en central plats för socknen, både som religiös centrum och samlingspunkt för bygden. Här har människor mötts i allt från vardagsliv till stora livshändelser i nästan 1000 år. När vi nu avslutar vår geocaching-resa bland de gamla kyrkorna är det svårt att inte känna tyngden av historien som fortfarande sitter kvar i väggarna. Ännu ett bevis på hur levande det förflutna kan vara. Även den har som en tidigare kyrka vi besökte klocktornet lite utanför. Nu ska vi ta och leta reda på den där stenen. Där har vi den. Som vi ska fotografera. Den där stenen där ska vi fotografera. Här står de redo. Jättebra att du höll upp den där så den inte ramlar. Jag lutar emot den så den inte ramlar. Bra, det var sista bilden och sista uppdraget på den här virtuella cachen. Det gick ut på att man skulle besöka 5 stycken kyrkor. Eller man hade 8 kyrkor att välja på, va? Eller hur var det? Ja, man hade ett antal kyrkor att välja på i alla fall och så fick man välja ut 5 stycken av dem. Tack så mycket för att ni tittade på den här kyrkorundan här i Västra Götaland och hoppas ni gillade det. Och gjorde ni det, eller gör det i alla fall, så tryck på prenumerera, ge mig en tumme upp och kommentera gärna videon så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då med er!